31, 19. Vid förbränning uppstår normalt en del sot och andra föroreningar. Genom att installera ett elektriskt fält mellan skorstenens väggar kan man rensa bort de föroreningar som är elektriskt laddade. I en viss skorsten strömmar gas och sot uppåt med 0,95 meter per sekund. Det elektriska fältet är 1,5 meter långt och fältstyrkan är 7,3 kilovolt per meter. En sotpartikel med massan 10 12 kilo och laddningen 3 gånger 10 typ minus 17 kolumb kommer in i fältet. Beräkna vilken hastighet partikeln har i sidled när den lämnar fältet. Du behöver inte ta hänsyn till gravitationen eftersom den heta gasen stiger uppåt. Ja, jag har ritat en figur. Det ska ställa en skorsten. Och sen så har man monterat två stycken som där man lägger ett elektriskt fält och med de siffrorna som då givna i uppgiften. Och det tänker man då är att när den här massan, som också är känd, 10 10 till 12 kilo, kommer in i det här fältet så kommer den såklart att påverkas av en elektrisk kraft. Och uttrycket för den är ju q gånger E. Och fältstyrkan är given och laddningen är given, så den här kraften kan, den är också känd. Och om en massa påverkas av en kraft Ja, då får den naturligtvis en acceleration. Och den kan vi också beräkna. Och det får vi det här uttrycket, q gånger e, det vill säga kraften dividerat med massan. Och Eftersom också partikelns hastighet i vertikalled, alltså den som kallas, eller jag kallar vy, här, den är också känd. Det betyder ju att den tid som massan eller partikeln kommer att befinna sig mellan de här plattorna, Plattorna är ju 1,5 meter i vertikalled. Den kan vi också ha kontroll på. Det är ju sträckan genom hastigheten, den tiden. Och Det betyder att under den här tiden så har ju partikeln tid på sig att röra sig i sidled. Och om accelerationen är känd och tiden är känd, ja då kan hastigheten bestämmas. Hastigheten är ju bara accelerationen gånger tiden och den har vi uttryck för. Och sen stoppar vi in siffror på allting och då får vi att den kommer att avvika i sidled med eh, hastigheten 0,35 meter per sekund då har den passerat ut ur fältet. En del av partiklarna kommer säkert att... Vi vet ju ingenting om hur bred skorstenen är. Det har vi ingen koll på. Men det är ju helt uppenbart att de, eh, om man placerar fältet tidigt så kommer man ju kunna få Partiklarna att kollidera med skorstenen i högre utsträckning än om man placerar högst upp. Men jag är inte så säker på att de filterna egentligen fungerar på det sättet. Men det frågas ju inte efter något praktiskt här direkt, utan det är så här den ser ut.